på D1 motstånd Inter och vi har vunnit första matchen mot Toro Napoli Liga 2-0. Oskar bor 2-0-skytt och andra matchen var vi mot VPS 5-0, vi tog en revansch där. Och till nästa Inter och det är troligen hårdaste motstånd i serien. Och Melvin ska nu bli intervjuad som har gjort mål på skytten. Nu intervjuar vi Melvin här. Ja, hur känns det för Inter-matchen? Bra, det är en svår match. Vi får kämpa och se hur långt det går. Vad ska vi göra för att vinna då? Tycker du? Spela vårt eget spel och kämpa till slut. Så. Ska du göra mål mot Inter eller låta du dig till försvar? Det blir nog ett slag jag gör mål och sen vad det står i protokollet, vem som har gjort det här inga skillnader. Hur känns det? Liksom, finns det några känslor? Är du rädd att förlora eller är du så säker att det här har vi? Det här checkar. Tack för mig. Vi ser en badring. Domaren blåser. Och det är mål! Axel! Han gör mål! Trupp som attackerar i grupp så alla lags ihop. Ett lag utan brister, fotbollsartister med ett enda mål, bli EM-finalister. Visar rätt viser på miljoner av finter. Kalla killar som sibirisk vinter. Kan ett undrare skott, alla supermärk. Framåt av bollen, han kunde mål! Vilken fart, vilket drag! Ja, ah, han är bättre än Brolin. Oskar, ah, han skjuter mål! Matchar jag på och ut i gröna. Ställer upp och jublar alla blågula sköna. Se, man går och byter om och är med. Kommer igenom försvaret som KGB. Som Belema på gång, fintar och passar till Andersson som sätter säkra kassar. 1-0, 2-0, mera, mera. Se Söderberg dondera och grabbarna prestera. Vattar på som Lelle Printer, rutar som en sprinter. Trixar och trollar med hemgjorda finter. Plötsligt akut, tar luften slut. Kalla på vår, jag måste bäras ut. Men hjältarna jobbar och kämpar på plan. Melvin, på som Melvin, jätteorgan. Fast jag ligger orra, sidan orra, nästan orra, död. Orra, lång boll. Och där går Oskar, Oskar, Oskar går. Han går, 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 går. Det är mål, det är mål! Han skjuter. Och Elis, han gör mål! Årets mål! Den passningen satt på läppen. Sverige leder alltså med 100-0. När debutanten Markoolio får bollen. Han snubblar, reser sig, snubblar igen, passar fel, ramlar, springer ihop med Svart. Nu tar han upp bollen med händerna och springer iväg. Lägger bollen bakom kortlinjen och skriker touchdown! Den mannen är ju inte klok. Och Elis skjuter. Det visste ju förut. Nu jagas han ut ur staden av båda lagen. Oj vad han springer. Oj oj oj. Oj vad han springer.
domaren blåser. Biffen har vunnit! 3-2 över Inter! Som alla kirer i grupp så alla lågs ihop. Ett lag utan brister, fotbollsartister. Med ett enda mål, bli EM-finalister. Visar ett viser på miljoner av finter. Kalla killar som civilisk vinter. Kan ett undrande skott, alla supermag. Är det ingen snack, det är bara framåt attack. Översiktsfint, tunnel och stick. Skarvar för nick och skott mitt i prick. Snurrar upp dem på läktaren, en efter en. Hör korgård med fråga, varje mål är som ett läckande sol. Ser dem börja böla vid 100-0. Kanon underhållning för en underbar publik. Sverige mål, vilken vacker musik. Tempo, vilken fart, vilket drag. Ja, han är bättre än Brolin. Ja, det blir inte mycket bättre än så här. Matchtröja på och ut i gröna. Ställer upp och jublar alla blågula sköna. Se, man kommer och byter om och är med. Kommer igenom försvaret som KGB. Så blir man på gång, fintar och passar. Till Andersson som sätter säkra kassar. 1-0, 2-0, mera, mera. Se Söderberg domdera och grabbarna prestera. Jag bottar på som Lennart Printer, rutsar som en sprinter. Trixar och trollar med hemgjorda finter. Men plötsligt akut, tar luften slut. Kallar på vård, jag måste bäras ut. Men hjältarna jobbar och kämpar på plan. Blåser på som en jätteorgan. Fast jag ligger vid sidan, nästan död. Visar Sverige godväxt, jag kämpar död. Mattias ser mycket nöjd ut. Vilken frisparksvariant. Vad tog den där bollen vägen? Sverige leder alltså med 100-0. Mål. Det här är Aura Cup 2021. Vi var just Inter överlägsen. Nu ska jag intervjua den här jappen här. Har du gjort något mål idag? Nej, inte idag. Men det kommer nog bli imorgon. Har du spelat bra då? Eller har laget spelat bra? Laget har nog spelat bra. Enligt mig själv har jag nog också spelat bra. Snyggaste assisten var ju idag när du sköt en frispark och en snygg kille på båda turen. Vad tyckte du om det? Det var bra. Bra kämpat. Och där sätter vi stopp för den intervjun. Hej då!